Inte idag. Lita på det. Då underskattar ni mig och min maskin. Bra, vi börjar snacka. Jag tror kanske att han har förberett sig för andra eventualiteter, men man kan inte förbereda sig för Cyborg och Beast Boys snubba lekar. Snälla, säg till era vänner att ge mig röstkoderna. Alltså, ni måste ju också tycka det här är irriterande. Våfflor! Ja, lägg av. Du med! Våfflor! Det är inte roligt. Våfflor! Fattar ni inte att det här är den dummaste leken någonsin? Längre. Va? Våffelgrejen! Ni är bara så irriterande! Men det var väl er lek? Och ni förstörde den. Tack så mycket.